Now it does functionieren. Ja. Bravo Lasse, du är våran tekniska specialist. Nu börjar spela. Tryck om till. En förberedelse för dag i Sälen. Undrar om man ska kunna klara sig på en dag i backen. Ja, komradio så vi har kontakt med varann. Vi laddar. Texterna är förberedda för dagen. Ja, det blir nog... Gaffatejp, det är high tech. Yeah.
feel so sorry, man. Okay. Awesome. Not too bad. Woo! Tjena! Tjena 2019. Vi har haft jättestora diskussioner kring vem är Lasse 1 och vem är Lasse 2. Och då är naturligtvis utgångspunkt i direkt Lasse 1. Ja. Men... jag måste krypa lite till korset här, för att Lasse 2 är jävligt omtänksam. Han är så jävla hela tiden på att fixa till oss alla att vi är här. Så att jag måste nog faktiskt säga att Lasse 2 får bli Lasse 1. Så numera är jag Lasse 2. Och då så... Vad sa du? Jag åker dåligt! Var det dåligt? Jag åker dåligt! Okej. Okay. Ah. Jag märkte det inte. Ah.